bror och Anders Malm, hans kompis Janne, slog vad egentligen om vem som kunde ta sig snabbast till Sandhamn. Och vi tyckte väl att även det måste finnas en utmaning i det här och bara av egen kraft ta sig dit. Så det gjorde vi. Sagt gjort, 2 månader senare så var vi iväg. Och år efter det så upprepades det. Nu har ju den här tävlingen utvecklats lite mer seriösa former. Vi var kanske lite mer, ska vi säga, vilda västern. Nu är det en ordningsam tävling med säkerhetsbåtar och regler och sånt. Vi behövde bara ta oss från A till B på valfritt sätt utan att använda några hjälpmedel annat än våra fötter och händer. Men dealen var först i Sandhamn, sist betala notan. Och det blev bra. Småningom. Vi är inga krösus, verkligen, jag eller brorsan. Så det var rätt viktigt. Vi var rätt taggade. Så att det var en gratis kväll. Så vi är de enda första segrarna. Vad står du på 2 dagar? Jag vill gärna att det ska bli som en liten kulttävling, kan man säga. Den är ju väldigt extrem. Och att man känner att ibland kanske bara räcker att delta en gång och bara känna att jag har gjort det här. Den är ju extremt hård. Den är, jag skulle säga, att en av världens hårdaste endagarstävlingar. Lagom 2 personer ska tillsammans ta sig från seglarhotellet i Sandhamn via Runmarö, Nämnde, Kymmende och Orne till målet vid Ute värdshus på Uta. Lagen tar sig över och mellan 23 öar. I årets tävling springer de totalt 39 kilometer. De simmar 10 kilometer och för första gången cyklar de 17 kilometer. Ångest, ångest är min arvedel. Fan vad det här ska bli jobbigt. Ja, jag har inga förväntningar, jag har bara farhågor. Jonas, Vi hoppas ta oss runt faktiskt. Det är ju i så fall första gången för oss. Nu är utrustningskraven betydligt lägre, som tur är, så vi får inte bära med sig så mycket skräp här den första 2 åren. Vi hoppas på en fin, underbar sport då, i skärgården. Ja, det är okej. Ja, det är okej. Så länge du ligger i täten. I år är första gången ett damlag är med. Malin och Ingrid i SMS Coast Zone vill vara första damlag över mållinjen och inkassera 10 000 kronor. Jag ansvarar för den trackingenhet som alla lagen har med sig. Som de har dels för att kunna skicka larm om något skulle hända, om de bryter benet eller behöver bli hämtade. Men som också ger oss möjlighet att på en live-tracking-sida hämta positioner, presentera det och därmed kan hela världen via en webbsida då följa tävlingen. Ja, det mest elementära är ju att man kan bli påkörd om man ligger och simmar. För man syns ju inte så himla bra. Båtarna kan ju komma rätt snabbt. Framförallt om det är lite sjögång. Idag har det varit förhållandevis bra väderförhållande, i alla fall första halvan av tävlingen. Men så fort det blir lite sjö, då är det väldigt svårt att se en simmande i vattnet. Och då är det ju klar risk om man ligger och simmar när det kommer. Det kan ju både tung trafik och snabba fritidsbåtar. Fantastiskt åk på jobbet. Ja, det var fint. Pasi Salonen och Jonas Kolting i Red Bull Ironman deltar för 3:e gången. Tidigare år har de inte gått i mål, men i år har de äntligen ändrat taktik. De kör bara på utan att stanna. Pasi tillhör Sverige-eliten i triathlon på Ironman-distans. Och Jonas Kolting är en av världens bästa triathleter och är dessutom världsmästare i ultratriathlon. Ja, oh, de är långt bak. Ja, det är bra. Här kör vi. Ja, det går bra. De här klippövningarna är jävligt jobbiga att hålla. Man spänner så mycket. Vi är helt värdelösa för det här. Vi är inte orienterade. Eller inte jag i alla fall. Nej, ja, det går bra. Nej, det är viktigt att vara kompisar. Det är vi. Ja, vi har skoj. Ja, vi har kul. Lika svårt att ta sig land snyggt. Mycket kul och mycket bra går det hittills. Vi håller ett lagom tempo.
Och vi ligger inte sist, vilket vi trodde du skulle göra här långt. Så det går bra. Lite